Välkommen till Stage Academy Camp. Artistutbildningen som utvecklar dig både som artist, låtskrivare och som individ. En plats där du utmanas. Det är då vi växer. Vi är stolta över att bli erkända som en av Sveriges främsta artistutbildningar. Under 4 intensiva dagar får du möjlighet att ta del av några av branschens mest erfarna mentorer, föreläsare och artister. Nu är ansökan öppen. Du hittar länken här.